وقتی که مثل با فیلم همه یاد علا در شد تا بلا شامنانه بمینی و ندیدینه گوستبستر سوپرمن باتمن رو بدیده بارادم سم بید ار برند کورن دام رینگر من سپرمه تو بیلر از اتانه تو میمن تنده پو نبیدینه اون که من یاد دو بایان من دو مرین یمی شهر از کلیجه هر دور برند من یاره هنده یاره هنده بایانی هر ننی سسکر چوکرن Ja, det är lite allt möjligt. Brandman, köttfipan, alla en kärsjönbärna. Och så lutar huvudet bakåt på dockan och ge så att du får se en uppväga. Mm. När man drar slang så behöver man mycket svängrum. Ja. Men, vadå? Mycket. Man behöver mycket svängrum. Ah, svängrumpa! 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 Mm, det här är ju vårt rökrum då. Ah, vad sa du? Så rökrum. Ah, rökrumpa! En rumpa som röker! Rökrum! Oh, det är kul! Brandkåren steg är rätt hög. Riktigt hög! Mina damer och mina herrar, idag har vi varit hos brandkåren och haft skitjävla kul, fiffan. Eller hur? Absolut. Kan det smycka in till dig? Vill du kunna skjuta mig hem sen? Absolut inte. Nej. Hallå, är det här 221? Okej, kom. Ja, det brinner i Sjombanos lägenhet. Upp dit nu. Tack för det. Den är ljuset.